Det här är Svedäng, en ödelagd medeltida bosättning som ligger nära byn Alsen i norra Storsjöbygden i Jämtland. Övergivna medeltida gårdar finns i hela Sverige. I Jämtland kallas de ödesbölen och här är väldigt många bevarade. Varför övergavs de? En av många orsaker som brukar nämnas är pesten på mitten av 1300-talet, då stora delar av befolkningen i Europa dog. Men är det hela förklaringen? Från början var Svedäng en perfekt boplats. Sydsluttande åkermark och en stadig klippa att bygga sitt hus på skapade bra förutsättningar. Det här är ett riktigt toppenställe för odling, vilket var exakt vad människorna här livnärde sig på. Det här är en ljusstake som man har hittat i den södra delen av huset. Och den har alltså suttit i väggen, väldigt enkelt så. På bondgårdar under medeltid så hade man ju inte stearin- eller vaxljus som vi kanske tänker oss idag. Utan i den här så har det då suttit en trästicka av kärved som har brunnit då långsamt och bra. Som har varit en ljuskälla om natten. Det här är ett eldstål. Någonting livsnödvändigt på medeltiden. Det här använder man ju då för att göra upp eld i hemmet. Och det man då gör är att man tar en flintbit. Flint är väldigt viktigt eftersom att det är väldigt hård sten. Så när man slår stålet mot flintan så blir det gnistor. Mot flintan så håller man en bit näver eller lite gräs eller någonting torrt och som brinner bra. Och så slår man med eldstålet mot flintan. Och på det sättet så bildas det gnistor och så får man eld. Det medeltida jordbruket har lämnat många spår efter sig på Svedäng. Som till exempel odlingsterrasser och hela 140 odlingsrösen. Den här terrassen är en vanlig lämning efter medeltida jordbruk. Åkern bearbetades med en åder, en äldre form av plog. Eftersom odlingen ligger i en brant sluttning hamnade matjorden till slut längst ner på åkern. När arkeologerna undersökte Svedäng på 1970-talet daterades ett sånt här röse till 1000-tal. Vilket har tolkats som tiden då Svedäng befolkades och började odlas för första gången. De här rösena har blivit till efter över 300 år av jordbruk, där sten plockats ur åkern för att göra jorden lättare att plöja. På åkern har man förmodligen odlat korn. På Svedäng finns en medeltida husgrund. Den här husgrunden är lite ovanlig. Den är nämligen delad i tre. Arkeologerna har inte kunnat avgöra om det är ett enda stort hus med tre rum eller om huset byggts i etapper. I två av rummen finns resterna av spismurar som skulle kunna tyda på att rummen hade två olika funktioner. Till exempel att man bodde i det ena och hade djur i det andra eller att det var två hushåll. Det här är en slända. Med den har man spunnit tråd. Och den här delen här kallas för sländtrissa. Det är den som tynger redskapet så att man lätt kan snurra på den så man får en fin tråd där uppe. Och en sån sländtrissa har vi hittat på Svedäng. Och den är gjord i ben och väldigt liten. Men genom den här har alltså suttit en pinne och så har man spunnit den tråd man behöver. Så på Svedäng så har man också hittat såna här och det här är spelpjäser. Så i det här huset då på Svedäng så har man alltså suttit och spelat ett spel. Och vi kan inte veta hur spelbrädet har sett ut eller hur man har spelat. Men det kan ha varit någonting sånt. Och då har man alltså haft olika färger, olika former och spelat sina spel. Så det här är alltså ett bryne som man har slipat sina knivar med. Och det är ett väldigt vanligt föremål som alla behövde på den här tiden. Den här stenen har arkeologerna tolkat som en vävtyngd och det är ju för att det är en stor tung sten med ett hål i mitten. Vävtyngder finns i många olika former och material. Man kan också hitta dem i lera ibland med fina mönster på. Men sten är ju någonting man är mycket av på Svedäng så det är naturligt att man använder det här. Det här är då en bit keramik av en typ av keramik som man massproducerade i Tyskland under medeltid 1300-1400-tal ungefär. Så den här har alltså rest hela vägen från Tyskland till Alsen och Svedäng.
Och det här är jättevanligt i städer i Europa, särskilt hamnstäder dit man fraktade mycket varor. Men den är jätteovanlig inåt landet och speciellt på en liten gård som Svedäng så är det ett ganska fascinerande fynd faktiskt. Varför Svedäng och andra medeltida bosättningar övergavs vet man inte exakt. Vissa forskare menar att så många dog i den stora pesten på 1350-talet att de ödelagda gårdarna aldrig återbefolkades. Andra menar att många dåliga skördeår bidrog till att många helt enkelt svalt ihjäl. Kan det kanske ha varit en kombination?